Tjena på er alla storfiskare! Idag så ska vi ta reda på vad för fiskar som gömmer sig under en helt vanlig sån här badbrygga. Det var ett bra kast. Kolla, det kom typ under. Jag tror jag har något kanske. Ja, jag har. Fisk, kom underifrån bryggan! Ja då. Det var till där! Nej! Jo. Alltså bryggfisk levererar. Vi har alltså åkt ut här till närmsta sjö och hittat ett par stycken bryggor som vi ska prova fisket i. Men varför ska vi fiska i bryggor egentligen? Alltså, jag har ju faktiskt hört att när folk badar på somrarna så har folk faktiskt blivit bitna av gäddor. Arga gäddor som tycker att vi stör dem. Så därför måste vi ta reda på vad som finns under de här bryggorna. Vi kan ta reda på det genom att kasta i dig, Sara. Behöver inte fiska, vi kör det då. Skitbra. Nu är det ju sommar och det här bryggfisket är ju så himla smidigt. Det enda man behöver är ett vanligt kastspö, en draglåda och en tång. Så simpelt är det. Jag funderar faktiskt på, alltså fisken kan ju trots allt stå under bryggan som vi pratade om. Så jag vet inte om vi ska gå ut på bryggan först. Jag tror vi ställer oss bredvid här och så kastar vi till bryggan istället för att stå på bryggan. Ja, jag tror att det känns ju mer hett att kasta mot bryggan än från bryggan. Men man kan testa både och. Jag tror det med. Vi får prova här och så kommer vi fastna i 17 rep säkert. Men det får man ta. Jag har ju fått höra massa om chatter, så idag kommer jag att prova chatterbait med Flatnose Baby Dragon i favoritfärgen Junebug. Och jag kommer testa en av de här nya färgerna på Flatnose Mini, för det är ganska grumligt vatten här. Alltså den här skrika är ju då perfekt för det här vattnet, tror jag. Nu ska vi alltså försöka ta oss ner här på stenarna, för man vill ju stå så nära vattnet som möjligt. Och det brännes här också. Vi låter Sara gå först, Edvin. Ja, vi låter Sara gå först. Jag kollar så stenarna liksom fast här. Nej, jag brukar trilla ner i sumpmark, men stenras, det är nog en ny nivå här. Ska vi se, Hanna och Sara kör jiggar, då tänker jag kör spinnare. En sån här liten Blade Runner spintail här från Abu. Så kör vi lite olika beten här. Spinnare är alltid bra på bryggabborrar, det tror jag. Abborrarna gillar ju så här tak över huvudet och struktur, så jag tror de kan gömma sig här under bryggorna. Vilket bra kast, precis vid bryggkanten här. Där kan det komma ut en 10+ gädda där och bara klipper. Då kommer jag aldrig mer våga bada i mitt liv. Jag vågar typ fortfarande inte bada, det här är skit. Alltså det är så läskigt med såna här bryggor. Nej, det verkar inte vara någon fisk under bryggan här kanske. Vi kanske ska gå ut på bryggan och se om det är något. Helvete! Shit, det bara släppte där. Nu finns det nog inga fiskar kvar här i alla fall. Jag höll på att åka i alltså. Stenras. Bryggmonstret. Bryggamonstret ska ju bara stå här under ju. Jag vet inte, jag snorklade under en sån här brygga när jag var typ 5 år. Och då var det stora abborrar där under faktiskt. Vad sjukt! Ja. Så jag menar, det kan ju finnas. Blev de inte rädda för dig då? Jo, de bara åh vilken gris! Så stack de direkt. Det gäller att smyga ut här, brygga nummer 2. Kasta så här längs med för att se om det är fisk under bryggan. Fisk! Nej, jag hade den! Såg ni? Jag tror det var en borre. Den kom ut underifrån bryggan och högg alltså. Det kom ut där från bryggan. Kolla här! Det var en gädda ju. Det där var en gädda. Tror jag. Sjukt. Det bara small ju. Precis här, det är jättegrunt ju. Alltså det är extremt grunt. Jag har den! Jag har den! Du har den! Snyggt, Sara! Du har den! Alltså den bara klippte minin. Vad sjukt. Den var inte big. Det är roligt bryggfiske ändå. De behöver inte vara stora. Alltså kolla på den. Kan man ta järngreppet på den här? Ja, det kan man göra. Alltså bryggfiske levererar. Så sjukt kul när man såg dem hoppa över ytan. Den måste jag ha jagat på de här små insekterna eller någonting. Kul! Den var jättegullig! Och grejen är, den är faktiskt större än en liten som jag fick för inte så jättelänge sedan. Och tänk hur liten den var då. Men den är jättesöt. Nu har vi fått det bekräftat här. Det finns fisk vid brygger. Men det gäller att smyga här så vi inte skrämmer fisken som står under bryggorna. Ja, alltså jag går ju typ och viskar liksom. Hoppas ni hör vad jag säger. Shh, vi hör inte. Det var ett bra kast. Kolla, det kom typ under. Nu kommer jag ta den. Längst ute på bryggan här nu under djupet. Det tar lite tid för den att sjunka ut. Jag tror det kan vara ändå så här 3 meter här. Nu har vi fiskat på här vid de första bryggorna i den första sjön här. Men i och med att det här fisket är så himla smidigt man har så lite grejer med sig så ska vi åka till nästa sjö nu. Så det är bara in med grejerna i bilen snabbt.
Så rullar vi till nästa sjö och utforskar nästa brygga. Nu har vi kommit till en ny sjö och bakom mig så har vi typ 3-4 bryggor. Så egentligen är det bara att välja och vraka vilken man vill ha. Och vi ser att det hoppar lite småfisk här. Så jag är helt övertygad om att Hanna nu kommer dra en gädda. Jag tycker också att jag ska få företräde, så jag kommer välja brygga först och jag paxar den. Men, Ja. Det är bara att gå. Här då! Hanna tog den bästa bryggan, Sara, så det är typ kört för oss nu. Du får ta den här, Men så vet tar jag- jag nästa. Här har vi en riktig grisbryggare, ser jag. Det är gräs också. Så här har de ju verkligen tak över huvudet, fisken. Fisk! Jag har fisk. Jag har fisk. Jag har bryggmonstret. Jag har bryggamonstret. Vad är det för något? Det är en abborre. En borre är det. Ja, då har vi fått gädda och borre här då. Första fisken vid den här bryggan. Och lite gräs också. Han var sugen på lite sallad också där. Hederligt, vanligt bryggfiske bara. Superenkelt och kul. Funkar ju. Skitkul, jag tror inte att det är de där som kommer och biter en i tårna. Ja, den här kan nog sulta på dina tånaglar lite, det tror jag. Man vet aldrig, men vi släpper i den här. Se om det är några mer fiskar under. Ja, bryggfisket är rätt nice alltså. Det är nice ju. Ja, Det är så här lätt att stå, det är så här skönt. Ja. men det är inte komplicerat. Man kan liksom gå ut och fiska några timmar och så. Jag vet vad jag kommer göra nu som inte har båt i Stockholm. Det här är dunder. Jag fick en fisk! En jätteliten roach, en mört. Har ni sett en sån här liten mört någon gång? Kolla på den. Den är ju liksom, den har ju inte huggt, den har ju liksom råkat åka in i kroken, men perfekt godis för stora abborrar eller och små abborrar också att äta. Får släppa i den mörten och fiska vidare. Bra tecken här med betesfisk. Nu har vi fiskat av de här bryggorna i den här sjön, men vi såg en liten bonus här. Vi hittade ett hett ställe precis vid en bro här. Så jag tänker vi tar några kast här med och prova innan vi åker vidare till nästa sjö. Alltså nästa brygga. Det här ser ju superhett ut. Det hoppar fisk lite överallt och det är massa träd, så jag tror att det här blir superbra. Vi gick från bryggfiske till brofiske istället. Det finns ju nästan. Nej, jag hade. Va? Ja, jag hade fisk på. Det var jättetungt. Och jag har fisk. Jag har fisk. Det har vi, det är något ultra mega liten abborre. Det var knappt så att jag kände den först. Knappt kände hugget, men jo då. Så att Ja, Sara, du steppar upp och jag hade på en fisk där med, så de är på G här. ja, bron funkade alltså. Jag tror jag har något kanske. Ja, jag har. Åh, jag kände inte någonting först. Uff, den här är svår, hörru. Oj, vänta Sara. Woho, jag fick en gädda. Och grejen är med chatterbait, jag kände det tidigare att det vibrerar så sjukt mycket i hela spöt. Och jag kände ingenting först för att allting vibrerade i hela spöt. Men sen så när det började närma sig, då kände jag lite. Men jag visste inte först om det var en abborre eller en gädda. Snyggt, Anna! Woo! Nu har alla fått fisk ju! Ja, släpper tillbaka den på en gång. Nu var det inget mer här, så det är dags att byta ställe igen. Det gäller att verkligen vara effektiv när man kör sånt här fisk och bara hoppa runt i många olika platser. För om det är fisk där, då brukar de smälla på direkten. Nu har vi kommit till det tredje stället och bryggan här är lite längre, så det här stället tror jag verkligen på. Nu ska ni få se vad det är som faktiskt gömmer sig under bryggorna och kommer och biter er i tårna. Jag är faktiskt nyfiken på att se det nu. Nu smyger vi här då. Här är de inhägnade. Här är en liten borrehage här då. Här måste det ju bara vara fisk. Fisk! Fisk! Kom underifrån bryggan! Jo, det kom underifrån bryggan alltså. Vad sjukt! Ja då. Det var till där! Nej! Jo! Kasta ditt drag där då. Jag kommer! Nej, den är på mig! Nej, den är för liten för mig! Den kom underifrån bryggan som ett skott och bara small på den här lilla spinnan här. Och så var det en till efter och Hanna hade på den. Så de står i stim under bryggan tror jag, men det gäller verkligen att trigga ut dem så de kommer ut och smäller. Den var inte så stor, men det är intressant att se att det lever fisk under en helt vanlig badbrygga. Vi lägger i den här igen och försöker ta hela stimmet här.
snabbt avfiska brygga. Ett abborrestim verkar det vara som höll den här bryggan. Inga sjöodjur som biter av tårna här. Så det är bara att sticka vidare till nästa. Vi har stött på stora problem här. Vi står i min bagagelucka och det spöregnar! Ja! I vårt bryggsafari så bara spöregnar det med sånt man får ta. Så nu är det bara på med Grundéns Gambler-stället här och trotsa regnet. Vi kör. Vi kör. Oj jävlar, tjena! Hej! Tjena. Den här bryggan, den tror jag mest på, för här har jag fått fisk innan. Kolla, det var fisk uppe där och vakar också. Ser ni? Det är fullt här. Hoppas bara på att det är tjockt med stora abborrar vid den här bryggan. Men de har kommit igång under regnet eller? Ja, de kanske har kommit igång nu. De blir glada när de får lite syre. Här måste det ju stå fisk och gömma sig alltså. Där, jag har den! Jag har den stor under bryggan! Nej! Är det en abborre? Ja, det är en borre. Yes! Ja, det var inte så big, men det är ändå en borre liksom. En liten klassisk bryggaborre på en spinnare. Det är så det ska vara. Tyvärr fick vi inte se några monster idag som biter av era fötter när ni badar, men de tar vi nästa gång. Ut och prova det här ni också om ni vill ha roligt fiske, men tänk på att inte fiska när folk badar för då kan de fastna på kroken alltså. Och vill ni ha mer tips om fiske ni kan göra på sommaren tycker jag att ni ska lyssna på vår podd där vi pratar om sommarfiske. Sen får ni inte glömma av att kolla in Bens video när han fiskar bass med enbart en rulle utan ett spö. Gilla klippet, prenumerera på YouTube-kanalen så hörs vi i nästa podd. Nej, vi hörs i nästa video! Ja!